Ja, det som helt dominerar här i Storbritannien är den storstrejk som hotar att bryta ut inom den statliga sjukvården NHS måndag den 12 september och under veckan framåt. Det är landets så kallade junior doctors, det är nyutbildade läkare och de som inte har så många år i branschen som hotar att gå ut i strejk i den största arbetsnedläggelsen någonsin inom NHS. De meddelar går också att de tänker fortsätta med detta och trappa upp under även oktober, november, december med arbetsnedläggelser under en vecka. Och detta är ju på väldigt kort varsel så att det skapar såklart stor oro. Många operationer kommer att ställa in. Premiärminister Theresa May var ute igår och fördömde läkarna och menade att de ägnar sig åt politik. Det har varit ett oroligt år i Storbritannien. Läkarna har gått ut i strejk tidigare under kortare perioder. Man fick ett avtal, trodde man, i maj, men nu så kommer alltså konflikten som det ser ut att trappas upp och bli den största strejken någonsin i NHS historia. Ja, och vad handlar det här missnöjet om då? Om du kan förklara lite mer. Ja, alltså den konservativa regeringen lovade tidigare att, så att, säga, att NHS skulle införa ett 7-dagars schema och skulle fungera lika bra hela veckan. Det innebär att läkarna måste gå på nya tider och det finns egentligen inte mycket mer pengar att skjuta till så att de får sämre ersättning för OB-ersättning helt enkelt när de arbetar under helgen och att lördag ska ses som vilken vardag som helst. Så att det är detta man är missnöjd med. Det kom ett avtal i maj efter arbetsnedläggelserna under hösten men Läkarförbundets medlemmar röstade emot detta och man bytte ut ledningen och nu riskerar alltså konflikten att bryta ut på nytt. Den hotande strejken bland brittiska nyutbildade lärare dominerar alltså i Storbritannien. Men vad rapporteras det mer om, Mats? Ja, på den lite lättsammare fronten så har Freddie Mercury fått en blå plakett. Den som besöker London vet ju att över hela stan så finns det blå plaketter uppsatta över kända personer som har bott där. Det kan vara allt från Charles Dickens till Winston Churchill till Lawrence of Arabia. Och ute i den rätt blygsamma och rätt trista förorten Feltham ute vid Heathrow så sitter det nu en blå plakett på ett väldigt enkelt radhus. Därför att det var där som Queen-sångaren Freddie Mercury bodde efter att familjen flyttat hit från Zanzibar. Så att den invigdes igår och på plats var bland annat Queen-sångaren Brian May som berättade hur Freddie Mercury satt i sovrummet och spelade Jimi Hendrix låtar för honom och sa att det här är vad vi också ska ägna oss åt. Vi ska bli ett av de största rockbanden. Häftigt, lite kuriosa där. Men avslutningsvis då Mats, i och med den här nyheten, har du själv några kända grannar kanske? Du bor ju i London. Det stämmer bra och det har jag faktiskt. Jag är något av flygnörd så jag är väldigt stolt över den blå plakett som jag har tvärs över gatan. Där bodde nämligen den brittiske flygaren Sir Guy Gibson. Han var brittisk bombflygare under andra världskriget och ledde den mest kända bombräden som britterna genomförde, den så kallade Dam Busters-räden 1943 då brittiska RAF bombade tre stycken dammar i det tyska Ruhrområdet. Det hade blivit film och mycket annat om och det är någonting som britterna ser tillbaka till fortfarande med stor stolthet. Så Sir Guy är min granne här i London.